Göran Nordlund, styrelseordförande i Hexatronic som idag börsnoteras på Nasdaq OMX Stockholm First North. Göran, varför en börsnotering på First North? Vi byter idag lista från Aktietorget till First North. Vi tror att en listning på First North kommer öka på sikt synligheten för vår aktie och därmed också öka möjligheten för ett ökat aktieägarvärde. Och Göran, kan du kortfattat beskriva Hexatronics kärnverksamhet och affärsidé? Vi är en svensk teknikkoncern som består av 4 entreprenörsledda bolag. Och vi levererar produkter och lösningar för bredband över optisk fiber. Och avslutningsvis, Göran, varför ska man investera i Hexatronics aktier? Vi är ett tillväxtbolag i en tillväxtbransch. Vi drivs entreprenöriellt utav ett toppmanagement-team med över 100 års erfarenhet från branschen. Och slutligen så har vi en väldigt stark finansiell situation. Stort tack, Göran, och grattis till dagens notering. Tackar.